Ja, här har jag min gamla grålle här som jag ställt in för vinterförvaring. Och det är ju en 51. Och den här, den kommer ju ursprungligen från Gyttorp. Och den har varit inom samma familj där sedan han var ny då. Den var ju på ett drövligt skick när han kom, så nu, men nu har jag renoverat upp den. Och, så han är ju skaplig här. Får han stå här över vintern till det blir vår och fint väder, då kan man ju plocka ut den igen. Och vara med på lite plöjningar och grejer så här. Så sen måste jag ju ha här lite täckt här bara för det finns lite duvor och sånt här. Men det går ju bra, annars står den torrt och fint här. Ja, den här presenningen som ligger på traktorn här. Det är en gammal originalpresenning. Och det syns ju tydligt det här Ferguson-märket här. Och det är ju skrivet med såna, de gamla bokstäverna. Det här var, fick jag inte med på traktorn, men jag skaffade efteråt det här. Och det är ju en liten kul grej att ha bara.